Du Timothy, heter det blommorna och skriver gattnas nästa vecka. Kan du hjälpa mig med det? Det får vi se. Tjena Jonte. Min mobiltelefon har gått sönder och jag har inte råd att köpa en ny. Kan jag få låna pengar av dig? Ja, jag vet. Jag vet. Hallå Fingal. Ja, hej. Jag har problem. Jag behöver hjälp. Ja, du lär vi. Nej. Tjena Stani. Hej. Har du filmen Beethoven? Ja, det önskar man ju att man hade, men det visst. Nästa vecka ska jag flytta och jag behöver ingen hjälp. Nej, visst. Hej Tove. Tjena. Jag skulle... Vad var det nu? Lite svar. Du är Tusidago. Ja, hej. Det är så här att jag undrar om du är ledig nästa vecka. Tack så mycket. Tack. Och är så här Josef, att när får jag tillbaka min gräsklippare? Som man väl, där får man ligga. Det är bara så. Ja. Hej Bertram. Ja, tjena. Ska du med till fjällen? Det kan man tro. Den som tror, han tror. Nils, jag har blivit sjuk och kan du ta mitt arbetspass imorgon? Du Bilbo? Tja. Tja. Är de här skorna rosa? Nej. Alltså Torsten, du ska få så jävla mycket stryk. Jag vet inte. Tjena Tutan. Hej på dig Bilbo. Alltså fan. Tjena Josef Sluss. Nu du då? Vad fan? Åh, så ful. Rynke. Ja, hej. Hej. Ska vi sluta upp med den här skiten? Nej. Nej. Säker? Nej. Mario. Ja, hej. Hej. Tjena. Jag tänkte bara fråga en snabb sak här. Är det en bomb? Vad är det för fel på det? Jävla idiot. Du Sankt Peter. Jag har fått ett utslag här. Nej, det håller inte alltid. Vad sitter du här? Jag har sagt det, så är det sagt det. Hej Dag. Ja. Kan du hjälpa mig att ta ut soporna? Jaha. Hej Rigoberto. Jag har blivit förkyld och undrar om du har någon råd. Nej, jag har inte det som den. Tack i alla fall. Ja, det är farligt. Det är farligt. Tjena Matte. Kan du hjälpa mig med toalettpappret där ute? Det har fastnat. Ingen aning. Tack i alla fall. Ja, jag har farat dig. Hej Eriksson. Jag har ett problem med datorn. Kan du komma över? Jaså? Du kan det. Är det ett ja? Hej, hej, hej.
Tack i alla fall. Det är osak. Tja. Hejsan. Jag har köpt en bok här. Ja, det... Vad sa du? Jag har köpt den här boken. Nej, jag visste inte. Det... Nej, men... Du? Nej. Jag var ung om du kunde. Ja, nej.